fina människor miste sitt liv för en vecka sedan i den här fruktansvärda olyckan. Under söndagen hölls en minnesceremoni för att hedra de 9 personerna som omkom i flygolyckan i Umeå. Ceremonin hölls i Dövens park i Umeå. Den inleddes med musik och en tyst minut. Därefter höll landshövdingen Magdalena Andersson tal. Det var nog en av de vackraste ceremonier jag har varit med om. Den var så stark och den innehöll så mycket. Det var musik, det var tal, det var människor som hade känslorna mitt utan på kroppen och som visade det. Jenny Eriksson arrangerade hela ceremonin. Hon berättar att detta är hennes sätt att visa sitt deltagande i den sorg som de anhöriga går igenom. Det här är ju en dag för de drabbade. Anhöriga, nära och kära och medlemmar från Umeå fallskärmsklubb. Jag vill på det här sättet genom den här minnesceremonin visa mitt deltagande i den svåra sorg som de går igenom just nu. Ceremonin avslutades med ett framträdande av Karolina Miskovsky. I'm so lonely. How can I? I don't.